Teknikföretagen presenterar idag sin uppdaterade prognos för 2014. och Det är fortsatt trögt. Det är en begränsad återhämtning. Vi har ju sett att Första kvartalet har varit trögt, och det går inte så fort upp i konjunkturen, som vi har trott. tidigare. Förklaringen ligger framförallt på Europamarknaden. Det har varit trögt att få Europa att komma igång. Vi ser också stora skillnader. Tyskland är framgångsrikt särskilt om man jämför med länder som Frankrike, Italien och Spanien som ändå har passerat botten. Men här finns inte mycket fart i konjunkturen. Tyskland är det som leder Europa. I det internationella perspektivet så är det USA som leder den konjunkturåterhämtning som vi trots allt har, även om den är trög. Kina, Brasilien, Ryssland går inte så fort som tidigare, särskilt inte Ryssland som är ett problem för många i Europa. Det här gör ju att återhämtningen för de flesta branscher inom teknikindustrin går ganska trögt. Som tidigare så är det bil och transportmedelsindustrin som går bäst. Här drar man med sig underleverantörer även fortsättningsvis. Vi har metallvaruindustrin som följer med uppåt. En stor besvikelse är dock maskinindustrin där investeringarna inte har kommit igång varken i Europa eller egentligen i Sverige. Och det här håller tillbaka maskinindustrin. Det här blir då den enda bransch där vi räknar med minussiffror också i år. Vi följer också tekniktjänster. Tekniktjänster följer väldigt nära teknikindustrin. och Vi räknar då med en 3 ökning både på tekniktjänster och på teknikindustrin i år. Detta ändå då att Tekniktjänster vände senare under fjolåret än vad teknikindustrin gjorde. Om det ändå då är en med men en trög återhämtning i konjunkturen, så måste vi nu konstatera att effekterna på sysselsättningen blir mer negativa än vad vi tidigare räknade med. Vi räknar nu med att antalet anställda kommer att falla, för tredje året i rad, falla nu med 2 Det är till och med lite mer än vad det föll vardera 2013 och 2012. En viktig förklaring här är ju just att det går trögt i konjunkturen och vi har också sett att företagen har laddat för en betydligt högre aktivitet. tidigare vilket betyder att De har personal till den efterfrågan och väl den efterfrågan som de har och ser framför sig. Avslutningsvis finns några ljuspunkter. När anställda faller och produktionen ändå ökar, så stiger produktiviteten. Vi ser att vi nu får ut bättre exportpriser, mycket tack vare att euron är svag och vi ser också att många företag faktiskt nu kan förstärka sina marginaler. Och vi tror att 2014 kommer att avslutas betydligt bättre än vad det hittills har inletts.